Välkomna allihop till den här delen. Jag heter Marcus Finbom. Jag är trafikplanerare till vardags. Och på deltid är jag under våren också research fellow i Tallinn och Bryssels universitet. I ett program som heter Public Transport as Public Space. Och jag jobbar väldigt mycket med så här, tidig fysisk planering av våra trafikrum, som vi kan kalla det. Jag tyckte det här blev en bra startpunkt, för att den innehåller så här flera olika moment runt omkring oss. Det som låter, det är Norra länken. Det är inte bara liksom tunneldelen, men det är mestadels i tunnel, men det här är slutet, eller ena änden, hur ska jag se det, ut mot, som knyter an mot Lidingöbron. Men just på temat på eld och saker som brinner och det fossila, så är det ytterst relevant här. Men det är inte bara det som brinner här, utan vi har också de här stora gas- och klockorna, oljesisternerna här bakom oss. Och det som grunden i den infrastrukturen är det som är precis bakom mig. Det är Värtabanan och som är en viktig del av just den infrastrukturen när det gäller transporterna till och från. Det är en av trådarna som jag kommer återkomma till i slutet igen. Just den här Värtabanan och den här sträckningen här. För vad som är intressant är att det har ju pratats om just stadsutvecklingsområdet och förändringar av olika områden. Och allt det här finns det också väldigt mycket stora planer kring och kommer bebyggas. Stockholms stad har dock, fick jag höra ganska nyligen, det skvallras en del i sådana här planerade sammanhang. Och det visar sig att de har glömt prata med Försvarsmakten. Försvarsmakten tycker om att ha tillgång till sina saker och ting här vid påfyllning av olja och sånt. Så vi får se hur det här utvecklingsområdet kommer hända. Sätter de ner sin fot så blir saker och ting väldigt mycket nej tack. Men just nu är det här ett industrispår. Det skulle kunna ha andra saker, men vi återkommer till det senare. Vi tar bara en liten kort promenad in i ett av de trevligaste rummen här i kvarteren. Så haka på! Det hörs. Så välkomna till väldigt kall och hård betong. Poängen med att stå här är att jag vill att vi ska tänka på. Idag så talas det ofta väldigt mycket kring liksom, att de förlovade elbilarna kommer frälsa oss i och väldigt fokus på klimat. Och att just den biten av energibiten, att vi pratar om att vi ska vilket drivmedel och vilket energislag vi ska använda i våra fordon. Men det är bara en aspekt som, så här, som massbilismen och personbilar och andra tunga fordon påverkar våra stadsmiljöer här. Det här är vad som kallas en stadsmotorväg. Och som ni märker så är det, oavsett om det är liksom bensin eller diesel, eller om det skulle vara etanol eller biodiesel eller biogas, så kommer de låta exakt lika mycket. Och elbilar låter förvisso lite mindre i förbränningsmässigt, men det är också slitaget mot vägarna som låter så här mycket. Så att elbilar kommer vara tystare, men de kommer inte vara tystare. Det finns en väldigt klok person som heter Wolfgang Sachs som har skrivit ett stycke på engelska. Jag ska försöka recitera det här. Hoppas det hörs nog bra. Det här är från en bok som heter For the Love of the Automobile. For the grace greedy for distance, the living space of the immediate vicinity degenerates into mere thoroughfares, into a dead space between the beginning and the end. The point is to overcome this space with the least possible loss in time. Pedestrians and bicyclists love the minor and the incidental. They feel good where the buildings wear different faces, where the eye can wander over trees, yards and balconies, where there are people to meet or watch, where they can linger, join in and get involved, where a multitude of impressions and stimuli can be had along their way. The situation is wholly different for drivers. They hate surprises and demand predictability. Only drawn out monotony gives them security. Only large billboards can capture their attention. Only straight, broad and uneventful routes guarantee them a quick passage without interruption. The car driver tolerates variety only in the rhythm of kilometers, whereas for the pedestrian, space made to conform to speed is faceless and boring.
Och jag tycker att det sammanfattar extremt bra vad den här platsen handlar om. Det, för oss som gångtrafikanter just nu så är det svårt att föreställa sig en värre plats. Vi kan promenera vidare bortåt här. Så det jag tycker är intressant med den här platsen, som ni ser, jag ansträckt mig för att hitta de vackraste platserna möjliga här. Men det här är alltså en plats utsmyckad för gång- och cykeltrafik. Och vi kan väl ta kanske så här, vi tar 5 sekunder. Och så får ni alla bara titta omkring och vad är de liksom första tankarna eller orden ni kommer att tänka på. Sterilt. Cement, sterilt, kargt har jag hört. Jordbävning. Jordbävning. Några mer tankar som poppar upp hos folk? Dyra material. Dyra material. Men det är sant. Just steril var mitt första ord när jag kom att tänka på den här platsen också. Och det här är ju den extremt hårdgjorda miljöer. Och jag tänkte bara här nämna en kort aspekt av just klimatförändringarna som vi som var uppe i den första guidningen. Att det som händer med såna här ytor är att de klarar inte av större mängder regn. Och när vi inte har natur som hjälper till att sköta om det så blir de här hårdgjorda ytorna liksom så här gigantiska uppsamlingsplatser för... Och vi kan föreställa oss liksom den här avrinningen, vi ser att vi ska gå och cykla här och allting leds ner på gång- och cykelvägen där vi precis gick. Det här är liksom inte en miljö gjord överhuvudtaget i tanke på gång- och cykeltrafik. Jag ska skicka runt en väldigt rolig bild här som är från Trafikverkets, vad ska vi säga... kan man titta på den lite snabbt. Liksom. Det här är en ganska så här, mysig miljö. Det här är alltså precis där vi står och tittar. I bakgrunden är där vi står. Yes. Det är alltså liksom det är väldigt härligt. Och det är ungefär lika många människor som det är bilar också. Och det är också väldigt så här, typiskt talande. Alltid när de här illustrationsbilderna så är det extremt mycket människor och de är glada och de går runt. Liksom. Och det är grönt och grönskande. Och sen så jämför... Och så det är alltid sommar och klarblå himmel. Och så tittar vi på den här platsen nu så är det någonting väldigt annorlunda. Så den här platsen är ju inte gjord för människor, kort och gott. Vi ska gå vidare bara 100 meter bortåt här. Här så är det återigen en del av att nästan liksom känna av intrycken mer än att lyssna på vad jag säger. Det finns, kan man säga, 3 ledord för den här platsen att tänka kring. Det ena är luftföroreningar. Det andra är buller och det tredje är barriär. Och nu är det liksom en väldigt lugn helgdag här. Det här trafiksystemet är byggt för rusningstrafik. Och ni kan föreställa er den här platsen då. Att man kan nästan smaka liksom på smutsen i luften. Och dånet blir ganska öronbedövande med de här konstanta flödena. Och bilar som även står och köar och väntar. Och det är också någonting jag kommer att återkomma till senare efter pausen här på Stockholm Exergi. Just den här biten kring buller och öronbedövande dån. Som vi redan har visat väldigt bra där borta. Men en annan aspekt är just barriäraspekten. Så när vi bygger såna här stora liksom, gator som det här innebär så blir... trafiken som en barriär för annan trafik. För vi ska ändå vara medvetna om det, att det vi är nu när vi är ute och går här, vi är också trafik. Och en sak som jag kommer att tänka på när jag var på den här platsen, det fanns en fantastisk forskare som heter Donald Appleyard. Och han arbetade i 10 år med forskning kring gator och hur bilar påverkade gatorummet, som blev publicerat 1981, om jag inte minns helt fel. Som heter Livable Streets. Och vad han hade gjort var att han gick runt och frågade folk på så här olika typer av gator med så här låg trafik och med hög trafik och med vad han definierar som medeltrafik. Och det här var ju då under 70-talet, så det fanns också exakta siffror med antal fordon på de här platserna, men det är inte så noga i sammanhanget.
Det som är intressant är att han hade intervjuat folk på de här gatorna och bett dem dra streck mellan olika, liksom bostäder på de här gatorna som de kände. Så varje streck blev en social relation. Och det visade att på gatorna med hög trafik så var det liksom, det var en hel del streck på samma sida av gatan. Men det var knappt något streck som gick över till andra sidan gatan. Och folk hade fått rita prickar där de så här uppehöll sig på gatan. Och det var liksom ganska få ställen där folk stannade till och pratades. Just på grund av att det var så tung trafik. Och ni kan ju föreställa er här, nu är det ju liksom mestadels kontorshus här. Men vi kan säga att det där är ett bostadshus bakom oss här. Och de ska sticka över den här typen av gata till på andra sidan gatan precis och leka. Det är inte så att barn kommer inte få springa runt här själva och det är knappt att vuxna liksom får för sig att gå över och säga och vara kärnes med någon på andra sidan gatan. För när man tittar på och jämför med de här gatorna då som hade väldigt låg trafik så var sträcken så tjocka att de bildade liksom så här tjocka band över och täckte hela gatan. Och vad bilen då gör är att trasa sönder de här möjliga potentiella socialrelationerna. Och det är väldigt lätt att bara prata om de här fysiska effekterna och prata om energi. Men de sociala effekterna av massbilismen är ju just vad det gör med våra sociala relationer. Nu ska vi försöka ta oss över här. För att understryka, nu är jag ju ganska skadad när det gäller trafiksäkerhet. Jag jobbar som trafikplanerare. Man sitter och tittar på en massa hemsk statistik. Ett år efter att Donald Appleyard publicerade den här liksom, extremt viktiga forskningen så blev han ihjälkörd av en rattfull man som kom i en bil. Så ta hand om er när ni går över gatan. jag vet inte hur många av er som var följde den debatten, det är ändå ett bra tag sedan. Men vid införandet av trängselskatt innan det så var det en majoritet som var emot i länet. I omröstningen som var Stockholms stad så röstade en majoritet för. Och opinionen har sedan svängt jättekraftigt. Folk är idag extremt nöjda med det och effekterna det fick. I den här omröstningen vi hade så var frågan, ska vi införa trängselskatt för att finansiera en vidare utbyggnad av väg och kollektivtrafik? Och det är en intressant bit där som idag helt har försvunnit. För i och med beslutet om Förbifart Stockholm som är så extremt kostsamt att från början var jag pratade om 25 miljarder, nu ligger den på cirka 40 miljarder fast den fortfarande bara är påbörjad. Så kommer all trängselskatt vi har gå till att finansiera lånen för att bygga Förbifart Stockholm. Och det tränger då undan alla andra satsningar på såna här saker. Ni som var inne i Stockholm Exergi missade en diskussion vi hade om just så här, vad vi väljer att satsa på och det ledde även in på avgiftsfri kollektivtrafik. Men det är och ett av argumenten kring att vi behöver ha avgifter där för att kollektivtrafiksystemet skulle bli överbelastat. Och vi har inte råd att bygga ut. Men vi har råd att bygga de här gigantiska systemen för bilar som Förbifart Stockholm. Det påverkar vilken typ av plats det har och vilken typ av stad vi får. Vad vi väljer att lägga pengarna på helt enkelt. Och just ha med det, för att sammanfatta saken kort, hur förbifarten blev liksom en gökunge som tog en massa resurser som kunde gå till andra saker. Sen skulle jag vilja prata om, vi får pausa där och springa vidare till ett sista stopp. Jag hade egentligen tänkt att vi skulle gå lite längre bort här, men vi spar tid genom att inte stå där. Nu står ni helt fel. Om ni alla vänder om så kan ni se att det är ett torn där borta. Som är gjort i, det är en sorts träkonstruktion där som börjat gråna lite nu. Det är alltså en av ventilationstornen för Norra länken. När man ska försöka prata fort så tar det oftast nästan längre tid. Skitsamma, vi kör så här. Det som är intressant med det här är att man la väldigt stor vikt på den estetiska utformningen av det. Det är liksom det vridet, det är klätt i trä och så vidare. Ja, ni förstår poängen. Men man la ingen som helst resurser på att rena den luften.
Det är ganska fascinerande liten grej och det, liksom, det ser vackert och fint ut som om att man tar för givet att luften är ren när det är tom. Liksom. Man kan tycka att det är jättesjälvklart. Och där leder oss vidare, knyter också an till Förbifart Stockholm, vad vi talade om förut precis. Där som går så djupt, den är uppåt 70 meter under marken, vilket gör det fysiskt omöjligt med ventilationstorn. Så vad som gör att den konstruktionen gör att vi får en sorts liksom skorstenseffekt där luften är extremt koncentrerad i tunneln och då såklart vid tunnelmynningarna, bland annat i söder vid som apropå vi pratade om förut, Bredäng och Sätra och Skärholmen och Vårberg i syd och upp i norr i Akalla, Hjulsta och även Husby och Rinkeby och Tensta. Liksom. Och vad som har hänt är att man flyttar trafik från innerstan till periferin i Stockholm och man flyttar därmed också den här smutsen. Och eftersom man inte... Den konstruktionen man sen valde, det här är liksom ingen naturlag att man måste gå 70 meter ner under marken så man inte kan bygga några ventilationstorn. Utan man hade kunnat välja att precis som här i Norra länken gå strax under marken och bygga ventilationstorn. Och då hade smutsen spritts ut på ett helt annat sätt. Ute i Ekerö och i närheten av Drottningholm bland annat. Som det är nu så blir det alltså, de platserna blir helt fria från den här smutsen. Innerstan får en klart förbättrad luftkvalitet. Och all den här skiten blir koncentrerad vid några få platser. Hässelby och Vällingby nämnde jag inte också förresten. Och ni som känner Stockholm väl förstår ju då vad det är för platser. Det är, liksom, det är människor med lägre inkomster, lägre deltagande i vårt parlamentariska system. En hög andel med bakgrund från andra länder och så vidare. Liksom. Det är de som får drabbas av den här skiten. Och jag tycker det är ett extremt tydligt exempel på en så här social och rumslig rättvisa när vi ska analysera transportsystemen och vad vi väljer att bygga. Att för vem är det vi bygger? Vem är det vi lägger pengarna på? Vem är det som kommer att dra fördel av de här enorma miljarderna vi bygger? Och vem är det som får ta nackdelarna av de olika valen? För vad vi än väljer så finns det olika nackdelar, det ska man nästan alltid vara tydlig med. Men i det här fallet är det väldigt tydligt att vi skapar bättre livsmiljö och luft på en plats och försämrar den på en annan. Det var den ena aspekten. Den andra aspekten är, vi ser en liten bro där också. En viadukt. Och där går, om ni minns vart vi började så var det Värtabanan och vi pratade om de här oljetransporterna. Värtabanan fortsätter in här genom skogen och förbi det som förr heter Norra stationsområdet, det som nu ska bli Hagastaden hela vägen bort till T-centralen. Det är alltså ett befintligt spår. Och det blir någon sorts avslutande bit om att Norra Djurgårdsstaden har en sån enorm satsning på hållbarhet och miljö. Men det ska vara väldigt tydligt med att det är en väldigt smal nisch som framförallt handlar om energieffektivisering på lite olika sätt. Men man byggde inte ut trafiksystemet proportionerligt i relation till hur många som flyttade hit. Och vi hade den diskussionen för er som... Ni som gick in och följde med XRG missade det, men vi hade den här, en fortsatt diskussion på det här att återanvända lite grann, att både när det gäller bilar och fastigheter som Sofia pratade om, så har vi också ett befintligt spår som är det kostsamma att anlägga när det gäller spårtrafik som spårvagnarna kunnat åka på. Från Värtahamnen, passera här Norra Djurgårdsstaden, passera KTH, passera Karolinska och Hagastaden hela vägen till Karolinska. Det är en ganska så här enkel konstruktion med ett spår som redan ligger. Men istället så har man nu rivit upp spåren så att det går inte att göra längre. Sen finns det en del andra problem med det. Det skulle inte vara helt enkelt att genomföra. Men för att visa på hur man inte tänker nu för tiden, utan man ska alltid bygga nytt. Det man har fått här är en mängd bussar, några som går direkt till Slussen ganska långsamt, eller det går också de här expressbussarna till Odenplan. Men inget av dem är särskilt resursstarka och de är också väldigt, bussar är också väldigt störningskänsliga. Det, då tackar jag så jättemycket för mig. Kul att ni kom och lyssnade allihopa.